Balte och Nilla, kan ni berätta vad vi har, var är vi nu? Jag kan kolla vad vi är på i stan. Just nu är vi på stan. På stan? Högt upp i luften, vi åker Paris i jul. Paris i jul? Nej, inte. Vi är högst, va? Ja. Ja, men nu säger du lite fel. Ja, ja. Ja, för vi flyger. Nu är inte jag alls rädd för höjder längre. Inte längre? Nej. Och du då, Malte, hade du aldrig varit det, va? Ja. Va? Jag har alltid varit det. Du har alltid varit rädd? Ja. Är du alltid rädd? Nej, inte är rädd. Nej. Inte rädd för höjder. Åh, vad vackert. Ja, det är väldigt fint, är det? Solen håller på att gå ner. Ja, jättefint. Ja, det var din idé, vi skulle åka denna igen, Malte. Det var ju bra. Kolla, det är så solen fint. Här, Malte. Ja. Och där är ju den. Ja, där är ju den, ja. Ja. Nu är vi högst uppe. Ja, där är vi. Måste du åka? Du ja. Måste du åka någon snabb och hög. Nej, men jo. Den här är hög. Det var levigt. Nej, det var inte alls. Nej, fast sen vande man sig. Sen tyckte man bara det var härligt. Det enda som syns är en helikopter som man kan åka. Inte ett moln på himlen. Vad är vi nu, Malte och Nilla? Du kan kolla ner. Så ser man vad vi är. Vi dricker sån här blå dricka. Ja. Och då är det viktigt att man har blå naglar till också. Okay. Så blir man blå om tungan. Kolla, fint. Månen och allting. Kyrkan där fint. Jag har faktiskt blivit av med min höjdskräck. Har du det? Ja. Läskigt. Ja. Kolla vad härligt.